Ja, fordrar ut mycket hästar. Det är svist. Fox. Dirt Water Brewery. Pineapple Coconut. Organic Soft Drink. Det är så här. Ska man smaka? Vi ser lite hästar. Luktar gott. Ah. Det är god. Fyra fem på den. Mm. Att det bara smakar med dig. Det är ett minus på det. Fyra fem hoppas jag. Ja, det är fyra fem. Det är god, men det är bara aromer och fusk med det. Men här. Tre fyra fem.